Bjälle klang, hördes Knulla mig där bak. Vad vill ni hålla då? B. Följ oss ut, klacken. Jag går B. Hur många går man B då? Två. Jag kan gå. Vill du inte gå B? Jag går A. Let's make this Reyes rain. Nej, han vill gå B. Vi går A då. Bara hålla sajten någonstans ifrån. Mitt! En till mitt. Agde den upp eller? En i huset. Ja. Bomben ligger i huset. En till i huset. Två i mitt, två i mitt. En apartment och bomben ligger som plockar upp den här. Åh! Nej! Mikke! Mikke!